Hej, Magnus här igen. Idag är det dags för en ny flygbilarvideo. Idag kör vi en CDC-räka. Har hjälp av han här bredvid mig. Kan du sluta vissla? Jag tycker bara att vi kör en jingel och så sätter vi igång. Tillbaka till verkligheten runt och omkring mig. Idag står jag och håller kameran så att ni kommer extra nära. Han är nu. Fan, jag har spelat in take 42 är nog detta. Liksom. Man märker jag snusen inne, det rinner. Man, fan vad viktigt det är att liksom se proper ut på video. Nu tror jag att jag ser mindre ful ut än vad jag gjorde innan, i alla fall. Och lite mer aptitligare. Nu till det primära av den här videon är ju att jag ska snacka flugbindning och CDC-räka. Och varför CDC-räka? Jo, CDC-räka. Enkel att binda. Framförallt alla mina flugor ska vara enkla att binda. För jag har ingen expertflugbindare. CDC rör sig väldigt gott i vattnet. Jag blandar ju vit och rosa CDC som många andra gör också. Det är inte bara jag som gör det. Jag kör ofta en upphängare. Så jag kör ofta två flugor och en CDC-räka är den här rosa CDC-räkan är nästan standard. Nu tittar jag den där jävla skärmen där uppe igen också. Jag tycker bara nu att vi kör igång. Och upp med lite musik. Och så kör vi en flygbindarvideo på CDC-räka. Materiallistan kommer i slutet. Spotta också. Det kommer i slutet. Kör på. Hej på dig.